satan. Jag har aldrig varit med om dess like. Nej, jag var inte beredd. Nej, först chocken. Svänger in på parkeringen. Och det är kö. Bil. Världens jävla längsta kö fram till dörren då. De har inte ens öppnat. Och ni måste förstå att det här är ett ställe som det aldrig är kö till. Alltså det är aldrig kö här. Och det är knappt bilar här ens en gång. Det som jag gillar så mycket med det här stället, det är liksom att man får gå för sig själv och ta det lite lugnt här. Och så var det inte idag. Jag har ju liksom inte varit här på julmarknaden förut. Jag har ju bara, det här är ett ställe som jag har droppat in på när jag har varit här på besök. Men nu när jag bor här så hade jag ju möjligheten att vara med på det här. Och jag förstår ju att det här är ju någon tradition som de kör. Det var bara själva grejen då att komma in och se så mycket folk och man ska komma runt och titta på allting. Jag blir bara så här att jag går omkring och så bara helt fokuserad bara på att titta på allting och skanna av på håll och så här och se. Och sen skulle man ju ut också, insåg vi. Och då var det ju kö genom hela jävla butiken för att bara komma ut. Men den värsta kön kom ju efter att vi hade ställt oss. Ja. Så att vi är ändå glada över att vi ställde oss i kö när vi väl gjorde. Och inte bara säga, ja men vi tar den när den är lite mindre sen. För den blev ju inte mindre, den blev ju bara större och större. Längre och längre och längre. Och folk som gick före. Och trängde sig. Och försökte ge bort grejer till andra så att de skulle köpa det åt dem så de skulle slippa stå i kö. Och det var, det är sånt som gör att det är, när folk smiter in lite lätt. Och så var det 2 kassor upptäckte vi när vi väl rundade hörnan liksom. Och så vi bara, wow, vi tar den med lite folk i. Då står det under kassa, när det står en massa folk där, man ser inte. Endast kontantkassa. Och vi bara, Så då var det ju som att vi trängde oss tillbaka, fast vi hamnade ju på samma ställe som vi stod på. Precis, för hon var så jävla vänlig bakom oss. Som hade stått bakom oss i säkert, hur länge stod vi? 1 timme? Så länge, kan det ha varit så länge. Taggad på loppis? Yes, I am. Nu ska vi åka på sista för den här julrundan. Jag har hittat så mycket. Wow. Jag har faktiskt hittat också mer än vad jag trodde. Fruktansvärt irriterande är det i alla fall med det här extremet runt om. Jag förstår det, och det lyser liksom. Ja, det är illrött. Jävlar vad det går. Wow, bra filmat! Ser ni var vi är någonstans? Han är med. Svårt att säga. Och så skrattar jag så här. Och det här då, krener. Krener? Välesås? Nej. Krener. Här har vi stället. Alltså det är så härligt med sådana här där det är lite utomhus tycker jag. Ja, det gör jag med. Åh, det är kallt. Jag vet inte om jag är så förtjust i dessa öppna ytor. Nej. Egentligen. Vi tar tillbaka det. Öppna loppisar, det är inte en hit. Det är så isande kalla vindar och de är så hårda så de pressar fram tårar ur ögonen. Ja. Röda händer redan. Jag vågar inte ta fram mina händer för då blir de väl... Jag måste ju hålla i kameran, ja. Förstår ni uppoffringen, hörni? Den här var fin. Det var den. Och jättefin kunde den bli om den var lite ren. Ja, exakt. Lite snea ljus och så vidare. Ja, precis. Cute. It's the most wonderful time of the year. Alltså jag har haft hela morgonen så bara ding dong, ding dong. I huvudet, jag blir helt såhär,
Oj, det skulle jag i och för sig behöva. Vad skulle du behöva det? Precis, borde vara rummet. Okej. Men det var fint. Rundade hörnen som gör att jag tycker om sådana buffébord. Jag med! Och här finns det snark. Vad speciell. Ja. Jag vet inte om jag skulle ha en sån hemma. Alltså titta bara, illröda kinder. Verkligen bara, kom inte hem till mig. Gilang runt ett sånt här hjul. Hade inte det varit så fint? Det där var ju ingenting för jul, liksom second hand shopping riktigt. Nej, det var det inte. Jag hade faktiskt skrivit och frågat om de hade julgrejer. Och de sa ja, och det var ju typ 2 ljusstakar. Ja, det var mycket ljusstakar var det ändå. Ja. Om man vill ha så här fina, bara hänga i taket på väggen, vanliga mässingljusstakar och sånt. Men alltså... Annars så var det väldigt klent tycker jag. Det var inte ens sådär så att det kändes som att de hade tänkt på jul. Men hon pratade någonting om att de skulle ha en julmarknad så hon kanske har stoppat undan allting. Ja, och för att ha den på marknaden. Och... Ja, men så är jag lite besviken. Det som kändes juligt, det var liksom de här elaka tomtarna. Fy fan vad elaka de var. Med loppis är det ju så. Ibland är det hur mycket som helst. Och ibland är det nada. Och idag var det nada. Ja, men på de andra 2 som jag varit innan där så var det wow! Wow, precis. Så... Och hon plockar på sig. Vill du att jag flyttar lite ditåt? Se. Nej. Först och främst så hittade jag 2 stycken ljusstakar. Oj. I samma serie. Jag har en sån här stor. Det här är lite nyare än den där. Det syns på de här ljusen. Fast de kan ju ha bytt bara de här ljusen. Och köpt dem till den här. Jag vet inte. För att jag känner inte igen den här tonen heller. Det var jättekul. Ja, alltså det var därför jag köpte den. För att det är ju jättevanligt med de här i den här guldfärgen. Och så såg jag den här i silver. Och den vill jag ha här inne. Jag har silver metallic. Så den här betalade jag faktiskt mer för än vad jag kanske skulle ha gjort i vanliga fall. Bara för att jag har aldrig sett den här. Nej. Jag har inte heller sett det och det var därför jag tyckte det kändes också som att de har inte bytt. För du ser, det är plastigare ljus. Ja, det är sant. Och vet en dum grej. Jag köpte den här. Tanken var att jag skulle ha den till hallen för vi har varsitt litet fönster på sidan som bara kräver en liten ljusstake. Och då tänkte jag att det här är ju perfekt att ha till det. Och så såg jag att det var en dam som hade den andra. Så att det hade funnits ett par, men jag var för sen. Så då blev jag besviken. Och så tänkte jag att de här är ganska vanliga ändå. Så jag borde kunna klicka hem en på Tradera eller liknande. Men vet du? Nej. Då är det ju någonting speciellt med den här designen. Du ser att den är liksom högre och lång här. Och alla andra på Tradera så är den är lägre. Så att den har en lägre sån här. Så de blir... Så får jag bara avvakta och hoppas på att jag hittar. Jag tror att den här kostade 100 kronor. Här för att hon sa. Och den här betalade jag, i och med att det var silver, så betalade jag 400 spänn för den. Och de här brukar gå för ganska mycket faktiskt. Bara för att de är väldigt poppis. Vi tar alla stora saker först. Sen hittade vi den här. Och då tänkte jag faktiskt i år att jag skulle ha 2 stycken julgranar. Varför inte? Varför inte? Därför att jag får så mycket frågor på var ska julgranen stå? Och jag vill ha en i varje rum! Jag vill ha en i vardagsrummet där vi alltid är. Men så vill jag ha en här vid matbordet. För när man sitter och äter frukostgröt eller som på julafton och vi ska fira här. Då vill man också ha en här. Så då tänker jag att den här ska få stå i hörnet där. Och det roliga med den här, den kommer ifrån Töreboda smedjan. Så det är ju härifrån. Lokalt liksom, det gillar vi. Det är tryck på gilla-knappen.
Sen så hittade jag ett gäng tyger. Kolla vad fint att vara ihop. Ja, alltså det är som att det är liksom Det är exakt menat. samma. Ja, verkligen. Så det här är, de här randiga är kuddfodral. Och det rutiga är gardiner, såna här kappor. Men jag tänker att jag ska använda det som tyg bara till att göra något juligt projekt. Kanske, för vad vi sa. Kassar, kuddar, handdukar om det funkar och torka med. Servetter om det Servetter, ja. Det går. här... Eller något förkläde. Nu ska du få se på, alltså... Jag blundar. Jag har berättat, du behöver inte blunda nu, men jag har berättat om en ljusstake som jag var så tvek på när jag såg den. Men så, det var någonting som den hade. Och när jag kom hem så kände jag bara att den passade så himla bra hemma. Ja! Vad fin! Det är cute! Jättefin ju. Men du förstår vad jag menar med att det inte Ja, är... jo, jag förstår. Men den var så maffig och härlig. Mycket snygg. Mm. Det här är en stor favorit faktiskt av alla fynd jag gjorde. Och den kostade 35 spänn. Wow! Så sjukt! Helt sjukt. Nej, den var jättefin. Jättefin. Love it! Oh! Den här. Som hon har gått och tittat på skitmånga gånger. Och den stod liksom bakom disken på hjälp oss att hjälpa. Så jag förstod ju att den skulle kosta lite mer än det som brukar stå i butiken. 225 spänn. Men alltså... Det är mässing. Äkta mässing. Den är så fin. Jag har märkt att jag inte har så mycket när det kommer till julgrejer. Saker som står. Nej. Jag har bara ljus, girlanger, alltså så här kuddar, tyggrejer. Och grejer på väggarna. Åh, titta vad fin! Ja, det här tänkte jag också att man skulle kunna ha här inne på bordet. Det är mitt silvertema. En riktig adventsljusstake. Exakt. Och egentligen, alltså jag är obsessed med, jag får nog, nej, de är så här små. De kan jag skära till. Man kan kanske bönda ut dem. Kanske, eller så får jag köra andra typer av ljus. Det är så många såna här gamla som jag måste skära till ljusen innan jag... Ja, men ni fattar. Det kommer bli fint. Om jag håller de andra två då. Så här ser det ut. Jul, jul, strålande jul. Apropå det som jag såg. Ja, jag förstår. Den här är mycket liksom rost, vad ska man säga. Men jag tycker det var fint. Den var, men jag tycker ändå att den jag tycker den är ju nästan finare än den. Ja, jag tycker det faktiskt. För att jag gillar när det är lite smårostigt och sånt. Jag tycker det är snyggt. Sen har jag hittat... blå klockor! Ja, wow. Men de ska jag också måla. Spraya. Precis. Men det var fint band tyckte jag. Så det kommer jag nog faktiskt inte byta. Det behövs inte bytas. 20 spänn. Hänger någonstans. Sen hittade jag julgrans... Kulor! Nej, men jag tänkte så här att jag skulle få in lite mer rött. För att jag har så mycket så här neutrala färger och sådär. Och ibland så är det bara nice och... Juhu! Få mer rött, gå röd liksom. Ja, det märkte ni kanske på gardinen. På tygerna. Ja, men exakt. Att nu händer det. Men det är så många brukar säga typ att när man börjar pynta tidigt att man vill börja köra adventsstil och göra lite mer neutralt. Och sen ju närmare julen man kommer desto mer rött och sånt, tomtar och sånt kör man in. Jag hade lite rött tema på min gran förra året. Och då kände jag att det saknades, alltså den blev inte så röd som jag tänkte mig. Så då blir det perfekt med sådana. Mycket bra blir det. Den här är en fabbo. Helt otippat. Faktiskt. Den är guldig dessutom. Ja, men man tänker inte på den när det är så här dovt ljus. Då känns den liksom brun. Och jag tyckte det skulle vara så fin sen bara stå och luta mot så här och bara få in lite brun ton. Men alltså man behöver inte ha någonting i utan bara att ha stående. Tyckte jag skulle vara fint. Sen hittade jag en trädgran. Ja, den tycker jag är jättefin. Har ni sett ådringen på den? Alltså helt fantastiskt. Gud vad fin den är. Alltså, och jag gillar formen på den här granen. Jag med. Och återigen det här som jag sa med den här trumpeten. Att jag har inte så mycket som jag kan ställa. Som en sån dekoration så. Förstår du vad jag menar? Inte leka, utan så. Sen hittade jag någonting, en liten work in progress grej. En jätteful dekoration tycker jag. Ja.
Nej, men jag tänker ta bort det här gröjset och ta bort det här jätteröda bandet och bara ha den i sin fina råhet och sätta på något finare band. Kanske något av det här rutiga. Ja, det där lilla småttiga. Precis, och hänga upp den som en dekoration på den här hyllan i köket kanske. Sen har vi en till sån work in progress grej. Som jag egentligen köpte för att jag ville ha stommen. Ja, vad kostar den? 5 spänn. 10 spänn kostar den där kvasten. Det gjorde nog den här också, tror jag. Det var konstgjort, så tyckte jag att det var väldigt fina blad. Eller bra fin, nice grön ton och lite så här. Man skulle kunna göra någonting utav dem också. För sig. Yes. Ja, work in progress. Ännu en work in progress. En till krans som skulle vara fin som stomme. Eller helt enkelt bara utan det jävla glittret. Jävla glittret till och med. Fan! Jag är inte så mycket glitterperson på julen. Nej. Du har förstört mig. Nej. Nej, men vi har haft så här... Jag älskar glitter. Och då måste hon rebella mot det. Man skulle kunna använda bären för sig om man skulle vilja. Eller så tror jag bara att den kommer bli fin utan glitter, om jag ska vara ärlig. Ja, jag tror att den är perfekt utan glitter. Sen har vi några sista små saker bara. Och då hittade jag bland annat några svampar som jag väl tänkte att man ska stoppa ner i mossa och sådär. Men jag funderar på om jag ska byta så att de blir som man kan fästa på julgranen med en sån här knäppe på. För det tror jag hade varit fint. För det sa jag också förra julen, att jag har så himla mycket kulor och stjärnor och hjärtan och sånt. Och inte så mycket figurer. Så att då tänkte jag att där är figurer. You figure it out. Ja, men jag har ju köpt på mig då julgranskulor som man kan DIY-a. Vi ska se, jag har fler. Vi kan addera till samlingen här. Men jag ville bara köpa ett gäng jättebilliga kulor. Jag tror de kostar 1 krona styck, de här. Som jag kan måla och göra vad jag vill med. Och jag hade någon liten lust på, i och med att jag ska ha dubbla julgranar, att jag skulle kunna göra en mer traditionell gran på ena stället. Och att jag kan vara lite mer lekfull på den andra. Ja, så att jag har lite lust att göra randiga. Rutiga kanske. Du ska kanske använda tyget och klä in dem. Ja, men det här är liksom bara för DIY. Det finns ingen annan anledning till att jag köpte dem. Apropå småsaker då, så hittade jag också ett litet knippe med bär. Lite fler bär. Och så tittar jag på väggen, varför gjorde jag det? Trodde du att den hängde kvar eller? Jag visste ju att den inte gjorde det. Fan vad dumt. Ja, men lite mer bär. Och så hittade jag ett hjärta som, fin textur. Bara hänga ett fint band på den så blir det bra. Och så och en liten klocka. För 5 spänn. Ha på någon krans. Precis. Välkommen in. Kling kling. Ja, så det var allt. Vi ses! Bye. Hejdå!